Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Det var efter den stora branden i Karlstad 1865 som det beslutades att man skulle uppföra ett stadshotell i Karlstad. Som i så många andra städer vid den här tiden. Stadshotellbyggnaden stod klar 1870 och hotellverksamheten startade i maj 1871. Stadshotellet alldeles intill Klarälven i korsningen Kungsgatan och Museigatan är ett välkänt landmärke i Karlstad. Och just nu håller hotellet på att förändras, något som Selma här har bra koll på tvärs över älven. Elite Hotels satsar nämligen 100 miljoner på att bygga ut stadshotellet från den norra gaveln där terrassen låg. Det skapas 45 nya hotellrum samt ett komplett spa och en stor takterrass med pool och bar på den nya utbyggnaden. Vi kommer att utöka hotellet med 45 hotellrum och ett fullfjädrat spa. Och på taket där lägger vi en liten pool och en takservering. Fyra våningar. Typ lika stor, ja, samma höjd som befintliga byggnader ungefär. Lite högre. Och tittar man åt ena hållet så har man Klarälven. Ja, eller hur? Tycker nästan åt två håll så har man Klarälven. Det känns så. Och så andra hållet här som du har i bakom din rygg här så har du ju domkyrkan också. Mitt i Karlstad. Ja, länge sedan var det blev helt klart att det här skulle hända. Oj, vi fick ju startskottet i april för ett år sedan. Så det har ju hänt väldigt fort och snabbt under den tiden. Sen har det varit diskussioner naturligtvis. Och det har ju varit diskussioner om hur utformningen och arkitekterna har ju ritat några gånger. Men från april förra året så sattes det igång. Jag var nere på första våningen förut där och där kommer det att bli någon pool här. Du kan väl berätta om första våningen. Det blir ju ett fullfjädrat hammam, fullfjädrat spa med hammam. Det blir en pool där man ligger och ser ut över Klarälven. Det blir ett behandlingsrum, två stycken, olika bastu och sen naturligtvis en liten servering då med utsikt mot älven också. Ska man gå upp ända till övervåningen här? Vad kommer ni ha längst upp här då? Ja, det blir ju en pool där också då. Också den med utsikt mot älven. Och sen kommer det finnas en servering här uppe också. Alla detaljerna är inte riktigt satta än. Men... Ja, det var lite rum där man kunde ta sig grejerna och bara kliva ut här sen då. Ja, det är inte riktigt satt detaljerna än, men någon form av servering kommer det vara här uppe. Vad kommer det att betyda för er då? Ja, alltså det är naturligtvis en jättehäftig grej att den här investeringen görs här i Karlstad. Det är ju en privatägd kedja och Bicky som investerar den här 100 miljonerna här. Så att det är klart att det är jättekul. Hur mycket kommer ni öppet här uppe på övervåningen sen då när det blir skarpt läge? Ja, det vågar jag inte svara på just nu utan vi får ju se till att vi får det färdigt först så får vi ta det sen. Går man ut här och så står baren här då. Sen så kommer det vara lite stolare bord. Runt omkring. Rätt mycket stora bord. Solsängar kommer det också vara. Byggnaden som vi har, den befintliga byggnaden idag, är från 1870. Invigdes den 1 maj 1871 och sedan dess så har det varit ett hotell i drift. Och det blir väldigt häftigt med det här moderna då som slås ihop med det gamla, anrika. Och det är ju många som jag själv har varit här mycket under min ungdom då. Och man såg ju egentligen bara franska matsalen och trappan upp och det här då, men det finns ju jättemycket runt här också. Absolut. Det är, hela byggnaden som vi har är ungefär 9000 kvadrat. Vi har per idag 138 rum och kommer då efter den här byggnaden är klar bli 183. Sen har vi stora konferenslokaler, du har festsalen, du har franska salen och vintermatsalen där våra gäster äter frukost och kommer äta frukost i fortsättningen också. Så det är klart ett stort hus. Folk kommer ju naturligtvis vara här och äta, dricka öl, må skönt och eller på gött och med mera. Då. Men sen så har ni lite andra konferenser med mera. Jag vet att en företagshallon, vad är det som händer i huset och så där, och vad kommer det hända i huset?
Ja, i rådande situation så är det ganska svårt vad som komma skall. Men det är klart att vi har grejer på gång för hösten, absolut. Sen kan man väl tillägga en sak inför nästa år, att vi faktiskt firar 150 år. Just det. Ja, så det blir rätt så perfekt med en ny byggnad som står klar. Och så har vi i maj. Den 1 maj, 1871. Ja, så är det 150 år. Mm. Fanns det någon tanke bakom att slå så eller? Det tror jag inte. Det var nog en lyckligt sammanträffande bara. Ja. Men fira får vi göra naturligtvis. Ja, väldigt intressant bygge faktiskt. För att, kan ju säga att Konsto har jag haft en hel del samarbete med Elit förut i andra städer. Men i regel så kör ju Konst mycket lägenhetsbygge, så att det är alltid roligt att bryta av lite med något annat. Och det är intressant. Är det fart för några utmaningar här då? Eller är... Ja, utmaningar har varit lite att vi har ett tätbebyggt område. Så att det är ju alltid en utmaning. Det är platsbrist och så vidare. Och att vi går så nära befintliga byggnader. Befintliga byggnader som inte står som de gör idag. Pålar och så vidare. Så att det har varit lite utmaningar. Sen så har vi ju... Hitta lite kvarlämningar från gamla Karlstad också. Så att... Mm, vad tänker du om de här fyra våningarna då? Det blir väldigt trevligt tror jag. Ett litet lyft för Karlstad tror jag. Det här som var där nere längst ner då, den här poolen. Där ja, du sa ja. Att det kunde vara olika typer av massage i poolen. Ja, i poolen är ju så att man har olika massagemunstycken. Så att man kan koncentrera sig på, har man problem med svankryggen så sitter man på ett speciellt ställe och så vidare. Sen så ju, har man ju två stycken behandlingsrum där också som kan vara lite intressant för folk att få en liten behandling, massage eller typ sånt där. Sen är det ju lite upplevelseduschar, lite hammam med lite ånga och ångbastu och vanlig finsbastu. Så att det finns valt för alla egentligen. Mm, sen så taket här, det blir väldigt järnkronan ja. I det hela där. Det blir en väldigt fin grej att sitta på sommaren tror jag. Man kan ha en konferens inne på hotellet och avsluta med kvällen uppe på, vid poolen här på taket. Jag tror det blir fint. I Stadshotellet finns många anrika lokaler, såsom till exempel vintermatsalen. Ja, där vi står nu där är det nog många som känner igen här egentligen, sådana som kommer från Karlstad eller omnejd. Nu kan vi berätta var det står. Nu står vi i vintermatsalen som har varit plats för ett otal olika former av nattklubbar och annat. Så att, ja, just nu är det vår frukostmatsal. Ja, och... Det här kommer ju vara lite grann för sådana som kommer hit på resande fot och även för Karlstadfolket också med den nya. Ja, så den nya satsningen blir ju, det är väl det som känns så extra kul får man väl säga, för att man blir någonting för Karlstad-publiken också, för värmlänningar att komma hit och gästa oss över dagen också. Ja, och så blir det verkligen en resanledning att nu åker vi till Karlstad och så sparar vi. Likaväl som Anna sa här att om man en trist och tråkig söndag vill göra någonting med sin man eller fru eller familjen och så kan man gå hit och spara. Det blir grejer. Och sen så kommer det ett litet garage under hotellet också. Ja men precis, och det är ju till för de resenärerna som kommer hit, de gästerna, så att de kan, när man parkerar bilen så är det direkt anslutning till hotellet. Dina förhoppningar här när det här är klart, vad har du? Ja alltså... Jag måste säga, just nu är vi inne i en kris som vi aldrig någonsin hade kunnat tänka oss. Så just nu så känns det ju väldigt hoppfullt och skönt att ha det här att se fram emot. Och att det kommer bli en resanledning som Sofia säger, det känns ju jätteskönt. Vi fortsätter att sätta Karlstad på kartan. Glimt Värmland presenteras i samarbete med
Skoghalls Folkets Hus.